Vänta inte, jag är rätt stronken. Kolla nu. Nej! Yes! Nej! Det kommer undan. Vi passar ju komma undan, Jesper. You're gonna go far, kid. Juke! Oh! Nej! Funny moments! Four. Jag har 4 moments i lighten. Ah. Nej! För helvete, Gabriel! Oj, jag hade det där här. Nej! Sebastian! Today is a good day to die. Okay, Jarvan, you suicidal f**k. Oh my fucking god! I ate an orange and it was K. I think. Damn it. Ah. You fuck. Well, a good guy. Oh, the strong. Lol. I wanna wanna Irelia. Oj, vad gör jag nu? Jag springer lite. Wanna wanna Irelia. We. Det måste jag. Hjälp. Slå honom SVL. Så jag kommer undan. Oh, all part of the plan. All part. Det var ju bait liksom. Ja, bait. Bait. Varför tankar jag nu? Sackar! Vad är det? Holy shit, balls! Ja, tack. Nothing can hold me back. Nej, jag tycker fan. Never surrender. Never surrender. Oh, death combo. Death combo. Never surrender. Never surrender.